شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም ከመይ ጸኒሕኩም شالوم جز فشاملين جز فريدو جز نود وارمير ሎሚ ድማ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኾን ዝበለጸ ቃል ሒዝና መጽና ኣለና وإذا هاوي كوميت مد بست أولد فتنها بست داغن ሎሚ ንካፈሎ ቃል አንደበትና ንጥቅምና ንጠቀመሉ ዝብል och dagens ord är advänd tunga för din fördel ሪኹም እግዚአብሔር አምላክ ንጥቅሚ ህይወትና ከጠቅሙና ኢሉ ዘሃበና ኣብ ተፈጥሮ ነገር አሉ Gud Fadern har gett oss vissa saker i själva naturen som han skapade oss för vår egen fördel. ሓደ ካብኦም አንደበትና እዩ Och en av dem är vår tunga. ናይ አንደበትና ኃይልን ጽልዋ መፍጣርን ኣብ ህይወትና እንተበሪሁልና Om det verkligen blir upplyst för oss vår tungas makt i våra liv, ንጥቅምና ኣዚና ክንጥቀመሉ ጅምሬና då kommer vi verkligen att vända den för vår fördel. አንደበትና ከምብላዕ ዝሓለፈ ዓብ ስራሕ ኣለዎ Vår tunga har mer makt än att bara äta det mat vi äter. መጽሐፍ ክዛረብ ከሎ ምሳሌ 18:21 I Ordspråksboken kapitel 18 vers 21. ሞትን ህይወትን ኣብ ስልጣን መላሓሲዩ እቲ ዘፍቅረኻ ፍሬያ ክበልዕ እዩ Det står så här: tungan har makt över död och liv. Den som gärna brukar den får äta dess frukt. አንደበትና ዝብልዕና ፍረ ኣሎ ማለት እዩ Så det betyder vår tunga har någonting där vi får äta dess frukt. እዚ ፍረ አንደበትካ ክትበልዕ ኢኻ ማለት ድብላዕ ፍረ ይኮነን Det här där det står du ska äta dens frukt, det är inte mat som man äter. ኖ ውጽኢት ናይ አንደበትካስ ኣብ ህይወትካ ክትረክብ ኢኻ ማለት እዩ Det är det resultat som du har tagit ut från din tunga, det är det du kommer få se och möta. መን ንአንደበቱ ዘፍቅራ Vem är det som älskar sin tunga? ብትኽክል ዝጥቀመላ Den som använder den på rätt sätt. እንተ ደኣ ብትኽክል ንአንደበትና ምጥቃም ደይ ተማሂርና Så om vi inte lär oss att vända vår tunga på rätt sätt, ኣብ ክንዲ ትጠቕመና መሊሳ ክትጎድአና ትኽእል እያ istället för att den blir till vår fördel kommer den bli till vår skada. ምክንያቱ አንደበትካ ብግቡእ እንተ ተጠቂምካላ ክትጥቀመላ ኢኻ För om du använder din tunga på rätt sätt så kommer du använda den verkligen. እንተ ደኣ አንደበትክ ብጌጋ መልክዕ ተጠቂምኩሉ ግን ክትከስርላ ኢኺ Men om du använder din tunga på fel sätt så kommer du gå i förlust. ሞትን ህይወትን ሲ ኣብ ስልጣን መልሓሲ ዘሎ ኢልዎ Det står tungan har makt över död och liv. بخاله أزراربا أبناتكم نجر وي موت كسلتن وي هيوت كسلتن وانا سلطان كركب زغبروس عندبتناي. Så det som är sanningen är då om döden ska regera över era liv eller livet ska regera över liv, den som har makten det är tunga. ريخم أب هيوتنا زغزو نجرات نخغزو عقمن حيلن زبوم عندبتناي. Så det som ska regera och äga i våra liv, det som ger dem möjligheten till det är vår tunga. ንአንደበትና ደይ ተቆጻጸረን ህይወትና ከቆጻጸር አቅም ዘለዎ ጉዳይ የለን Det finns ingenting något situation som har makten att styra våra liv om den inte har gått via vår tunga. ምክንያቱ ኣብ አንደበትና ስፍራ ዘይሓዘ ኣብ ህይወትና ስፍራ ዝሕዝ ጉዳይ የለን Och det är för att det finns ingenting om den inte får plats i vår tunga vi kommer inte kunna se det i våra liv. ወይ ዓወት በረኸት ምብልጻቅ ኣብ ህይወትና ክስልጥን Om det ska vara seger, regera och ha framgång i våra liv, om det ska bli stort. መጀመርታ አንደበትና ዓወት በረኸት ሰናይ ነገር ምዝራ ምእዋጅ ክላመዳሉ Då måste vår tunga lära sig att proklamera det som är seger, det som är gott, det som är framgång. መጽሐፍ ቅዱስ ከምዚ ኢሉ ኤፌሶን 4:29 I Efesierbrevet kapitel 4 vers 29 står det så här: እቲ ንሰማዕቱን በረኸት ዝኸውን ንምህናጹን ዘድሊ ሰናይ ዘበለ ዘረባ ደኣ ተዛረቡ እምበር ዘይጠቅም ዘረባስ ካብ ኣፍኩም ኣይውፃ Och det står så här: låt inga smutsiga ord komma över era läppar, utan bara det som är gott och bygger upp där det behövs, så att det blir till glädje för dem som hör det. ሪኹም ንሰማዕቱን በረኸትን ንምህናጽን ዘድሊ ሰናይ ዘረባስ ካብ አንደበትኩም ይውፃ ኢሉ Det står använd bara det som är gott och bygger upp där det behövs. حسبو نعنا راح زيكونس نزسمعنا كمان عندبتنا نهيوتهم كبارخن كهنسن خير. Det står till mig att det inte endast bara bygger upp oss, det står det blir glädje och det kan bygga upp de som hör det också. ስለዚህ ካብ ኣፍኩም ዘይጠቅም ዘረባ ዘይሃንጽ ዘይባርኽ ከይወጽ ኢሉ መጽሐፍ ቅዱስ Och Guds ord säger låt inte smutsiga ord som inte till välsignelse komma ut från era läppar. ከምዚ ገይረ ክረድኡኩም ከብድና በአንደበትና በአፍና ዘኣተወ ነገራት ምገብ Så låt mig förklara på det här sättet. Vår mage blir mätt av det mat som kommer ut från våra läppar. ስለዚህ በአፍካ መሪጽካ ምግብን ተደይቲኻ ንጥዕናኻ ብሓደጋ ክትእትዎ ትኽእል ኢኻ Så om du inte väljer rätt mat och tar in det i ditt inre så kommer du hamna i fel sits.
بأفكار مريض كأكلات تديو تخاخا نهيوت كبعد كأخطوط وتخليها. Och om du inte väljer rätta ord över dina läppar så kommer du hamna i fel sits. سلازم نسب كتشحق لكم زيد اللوازي توازي. Så sitt inte och skämta och skratta för att få andra att skratta på fel ord. كتوازي يخطب لن هيوتكم بعد كأخطوط. Så när ni ska stå där och skämta med ord så ni inte hamnar på fel väg. تخكل تزارو. Använd rätta ord. بلوس قال تتقوم. Välj rätta ord. وحلول قال تتقوم. Ord som är fyllda av något. كبور قال تتقوم. Ord som är fyllda av värdighet. زبر تعقوم. Ord som bygger upp er. زهان تقوم. Som formar er. أبرخت زمال على سبكم. Det som får er leva i höjderna. نهيوت قال. Livets ord. عندبتكم يملايو. Låt det endast vara fyllt sådana ord. نسكم بلوساتن كبوراتن يخممو. Ni är värdefulla och segrare. بلوسون كبورن قال تزارو. Så tala endast det som är värdefullt och segrande ord. Shalom. Guds frid.